Vart att få vara inför Herrens ansikte på det här sättet. En gudstjänst måste få vara och bli det en gudstjänst ska vara. Vi måste vara följsamma som församling. Och jag tror att det som är början på ett år, och inte bara beroende av att det är början på ett år, utan när Gud kallar oss in i bön på ett speciellt sätt som han har gjort i början av det här året, så sätter det sin prägel. Och jag vill bara uppmuntra dig att låt oss kliva in i detta. Även om du kanske jobbar kvällar och inte har möjlighet att vara med på det sättet fysiskt här, så gör vad du kan för att haka på det sätt som du har möjlighet att göra. Att när Gud kallar oss in i bön så gör han inte det. Det är inte, låt mig säga så här, det är inte för dem som naturligt sett älskar bön på det sättet, utan det är för hela församlingen, från den yngste till den äldste, och från den som har lätt för att be väldigt mycket och för den som kanske kämpar med sitt böneliv. Kom hit och be tillsammans med oss ikväll, på tisdag kväll, på onsdag kväll när vi har en speciell helig ande kväll också med betjäning och så vidare. Och sen på torsdag kväll så fortsätter vi att be. Och är det så att du brottas med ditt böneliv, så sök den gemensamma bönen. För att i den gemensamma bönen så finns det också ett lyft in i den individuella bönen. Det fanns en del pålysningar vi skulle ha här, så egentligen innan jag börjar predika. Men jag tror vi får bara tala om i något annat tillfälle, så att jag hinner predika lite för dig. Är det okej? Okay? Jag vill predika bara lite kort här nu innan vi går in i nattvarden. Det går i samma ton och samma ande som Joakim predikade om förra söndagen. Det är ju så att när man står i början på ett nytt år, så är det oftast det man tänker på, och då vill man sätta tonen för året som ligger framför. Och det här är ett budskap som jag haft i mig ett tag. Du som går bibelskolan nu hörde mig tala lite om det på banketten. Och det är från Filipperbrevet. Och en underbar vers i början av Filipperbrevet. Filipperbrevet är ett fantastiskt brev. Paulus skrev ju Filipperbrevet på slutet av sitt liv egentligen. Han var fängslad. Han satt i fängelse när han skrev Filipperbrevet. Man tror att det skrevs någon gång år 62. Och man tror att Paulus var fängslad i Rom, så att det skrevs utifrån ett fängelse, eller ett fängelseperspektiv för hans egen del. Församlingen i Filippi var en väldigt speciell, hade en speciell relation med Paulus. Det var den första församlingen som han etablerade. Och du kan läsa om det här i Apostlagärningarna 16 om du vill veta mer om hur det gick till i Filippi. Och det här är ju reaktionen eller agerandet utifrån synen med den makedoniske mannen som ropade kom och hjälp mig. Och på det, därför att Filippi ligger i nordöstra Grekland, det territorium som kallas för Makedonien. Så Paulus hörde det, Paulus agerade utifrån det och åkte till Filippi, och där blev han också fängslad, och han satt i fängelse med Silas. Och Paulus och Silas de sjöng lovsånger, och du som är bibelläsare känner till den berättelsen, hur fängelset skakades, och han fick möjlighet att fly men gjorde inte det, utan predikade evangeliet, och många kom till tro utifrån det. Så utifrån de här situationerna så byggdes församlingen i Filippi. Temat egentligen i Filipperbrevet är glädje. Paulus uppmuntrar till att vara glad i Herren, och han använder det inte mindre än 15 gånger. Och det är ett speciellt med tanke på att han faktiskt var fängslad vid det här tillfället när han skrev de här uppmaningarna till Filipperna. Så förstår vi också att Paulus hade en väldigt, väldigt nåd, och en nåd inför Herren att i alla omständigheter, utifrån alla omständigheter, stå i en sån härlig gudsrelation. Så vi ska läsa i Filipperbrevet 1 och 6.
Och jag vill lyfta fram några ord i Filipperbrevet 1 och 6 som jag tror kan vara viktiga för oss, inte bara inför det nya året utan allmänt. Och här i Filipperbrevet 1 och 6 så uttrycker Paulus en orubblig tro på framtiden, en orubblig nåd för det som ligger framför. Och han säger detta: jag är övertygad om att han som har börjat ett gott verk i er också ska fullborda det in till Kristi Jesu dag. Så att utifrån den här situationen, Paulus i fängelse, han uppmanar och uppmuntrar Filipperna och han säger detta: jag är övertygad. Och det här är trosförkunnelse. Det är Paulus tro, Paulus orubbliga tro. Orubbliga tro på Herren, orubbliga tro på Guds nåd. Att oavsett omständigheter, oavsett svårigheter, oavsett det som rör sig runt omkring, så är han som har börjat ett gott verk i er, han ska fullborda det in till Jesu Kristi dag. Och så det här är ett förhållande som vi också som skjuter in i oss som enskilda troende, att förstå att det finns ett verk som pågår i oss som är igångsatt av Herren. Det är inte beroende på vår personliga kraft och vår personliga styrka, utan det är någonting som han gör i oss om vi tillåter honom att göra det. Om vi ställer oss till hans förfogande så kommer han att fortsätta och fortsätta och fortsätta det verk som han har begynt i dig och också fullborda det in till Jesu Kristi dag. Och det här verket då som pågår i oss främst som enskilda troende är ju ett verk till Kristus likhet. Att han formar sig själv. Kristus vill formera oss, vill forma sig själv i oss så att vi blir hans lärjungar, hans avbilder, Kristus lika här på jorden. Det första ordet jag vill lyfta fram är egentligen ordet han. Och tar vi bort honom, tar vi bort han ur det här bibelordet och i vilket bibelord som helst där det nämns och egentligen ur hela Bibeln, så faller hela bibelordet. Och uppmaningen som jag vill uppmana mig själv och er alla den här söndagen och inför det här året är att låta honom som är jag är vara din jag är. Han som presenterade sig som Mose när Mose undrade: vem ska jag hälsa ifrån när jag kommer inför farao? Säg att jag är har sänt dig. Han vill vara ditt jag är under det här året. Han vill vara den som helar dig. Han vill vara den som verkar i dig. Han vill vara den som fullbordar verket i dig. Han vill vara den som möter dig. Han vill vara den som vandrar med dig. Och låt oss bara läsa psalm 103. Så ser vi många av de här perspektiven i psalm 103. Och det handlar egentligen om att Jesus Kristus ska få stå i centrum i allt det vi är och allt det vi gör under det här året. Att han ska få uppfylla oss mer och mer. Att vi ska ställa oss till hans förfogande och helt och fullt bli uppfyllda av honom. Och har vi nått en bit på vägen så finns det mer att få av honom. Han tar aldrig slut, den helige ande tar aldrig slut. Det finns mer av den helige ande, det finns mer av faderns kärlek, det finns mer av Jesu frälsande nåd, det finns mer av helande kraft, det finns mer av det. Och du säger: men jag har fått nog av det. Ja, men då kanske det finns någon, då behöver den som sitter bredvid dig det. Och vi får aldrig nog av det, eller hur? Så i psalm 103 och från vers 2 så läser vi: lova Herren min själ och glöm inte alla hans välgärningar. Han som förlåter dig alla dina synder och botar alla dina sjukdomar. Han
som återlöser ditt liv från förgängelsen och kröner dig med nåd och barmhärtighet. Han som mättar ditt begär med sitt goda, så att du blir ung på nytt som en örn. Herren handlar rättfärdigt och skaffar rätt åt alla förtryckta. Han lät Mose veta sina vägar, Israels barn sina gärningar. Barmhärtig och nådig är Herren, sen till vrede och stor i nåd. Han går inte ständigt till rätta och vredgas inte för evigt. Han handlar inte med oss efter våra synder och lönar oss inte efter våra missgärningar. Ty så hög som himlen är över jorden, så väldig är hans nåd över dem som fruktar honom. Så långt som öster är från väster låter han våra överträdelser vara från oss. Som en far förbarmar sig över barnen, så förbarmar sig Herren över dem som fruktar honom. Det finns ingen mänsklig kraft, eller det finns ingen människa som kan vara detta för oss. Detta måste vi låta honom vara för oss. Det är bara han som kan förlåta våra synder. Bara han som kan hela oss. Så han är vår frälsare. Han är vår frid. Han är den som helar oss och helgar oss. Han är vår rättfärdighet. Han är vår klippa och vårt beskydd. Han är vår herde och den som leder oss. Han är vår kraft och styrka. Han är vår sång och vår glädje. Och vi behöver låta honom vara det ännu mer under det här året. Och detta är tro, detta är förtröstan. Ni som går här i kyrkan, ni vet att jag predikade i slutet av förra året, predikade om att förtrösta på Herren. Och det här har med förtröstan att göra, att låta honom vara ditt jag är. Att låta honom fylla ditt behov. Att låta honom mätta dig. Det finns så mycket som vill mätta dig. Det finns så mycket som kan mätta dig. Men det är inte alltid att det blir rätt mättnad. Och när vi söker Herren, när vi kommer in för honom, så skapar vi ett beroende av honom. Då skapar vi ett tillfälle för honom att mätta oss. Att vi blir mättade av hans goda gåvor, av hans nåd. Så låt oss mer än någonsin tidigare leva in för honom. Att leva in för honom är att leva i hans ord. När vi lever i hans ord, så lever vi in för honom. Att söka hans ansikte, att be tillsammans som församling, att be tillsammans som hemgrupper, så hjälper vi varandra att låta honom vara vårt, var och ens vårt jag är. Det andra ordet som jag vill fokusera på är börjat. Han som har börjat ett gott verk. Allt har sin början, och ofta så är början ringa. Det som har börjat i våra liv, det som av Herrens verk, är oftast ett ringa verk som vi kanske inte ser eller har svårt att erkänna ibland, därför att vi inte ser det och upplever det på samma sätt som vi borde göra. Därför att vi ser med mänskliga ögon. Det som Herren har börjat i vår församling och det som Herren har gjort i vår församling har börjat ringa och sen växt till. Och låt oss inte förakta den ringa begynnelsens dag, utan låt oss tillåta den helige ande röra vid våra ögon, så att vi ser det som är ringa med Guds ögon. Att vi ser den begynnelse som Herren gör, det verk som Herren gör mitt ibland, och som kan vara litet men som har någonting fantastiskt stort i sig. Om vi tittar i Lukas kapitel 13, när Jesus talar om Guds riket. Lukas 13 och vers 18 och 19. Så talar Jesus om Guds rike. Och man kanske tänker sig, eller förväntan kanske var där, att han skulle måla upp en fantastisk bild över Guds rike. Någonting stort och starkt och mäktigt. Men vad är det han liknar Guds rike vid? Han säger så här: vad är Guds rike likt? Vad ska jag jämföra det med?
Det är likt ett senapskorn som en man tar och lägger i sin trädgård. Det växer upp och blir ett träd och himlens fåglar bygger bo bland grenarna. Så uppmaningen är att låt oss aldrig förakta det som är litet. Det som Herren gör i ditt liv, som kan vara som ett senapskorn, innehåller allt vad Guds rike är. Kan innehålla så stora saker, så mäktiga saker. Och om vi ser detta i ett församlingsperspektiv, låt oss aldrig förakta barnen. Låt oss aldrig förakta ungdomarna. Låt oss aldrig förakta det som kan i våra ögon verka litet och svagt. Det som Herren, när ett ord kommer till oss av att kanske gå i en viss riktning eller göra en viss sak och det kanske verkar litet och svagt från början. Så när vi tar detta till oss, tar detta i våra hjärtan, när vi tillåter detta senapskorn att slå rot i våra hjärtan, så har det kraft i sig att bli ett mäktigt verk. Har det kraft i sig att bli det här trädet som himlens fåglar kan bo under. Så när du tar emot ett senapskorn, så finns kraften där. När vi tar emot tilltalet så finns kraften där att bli ett stort träd som kan välsigna många, många, många människor. Så när vi talar om evangelisationen i Uppsala, när vi talar om det sociala arbetet, när vi talar om missionsinitiativ eller initiativ när det gäller det sociala arbetet i Uppsala, initiativ när det gäller evangelisation, och vi kan tänka, finns det verkligen någonting i detta? För att ett senapskorn kan man tro eller tvivla på. Du kan tvivla på det därför att det är så litet, det verkar så svagt och man tänker, finns det någon framtid i detta? Men om det är planterat av Herren, om det är givet av Herren, så har det nåden och kraften i sig att bli någonting väldigt, väldigt bra, någonting väldigt mäktigt, någonting väldigt stort, som inte boostar vårt ego utan som upphöjer honom. Så låt oss under det här året se senapskornen och inte förakta senapskornen, utan om Herren är i det så kommer det bli någonting väldigt, väldigt bra och någonting som kommer att välsigna många, många människor. Allting har sin början och allting har sin början ofta i ringhet. När Abraham tog emot kallelsen så kallade Gud Abraham ut ur tältet och han kallade honom att lyfta blicken. För han förberedde Abrahams hjärta att ta emot löftet. Att ta emot löftet och utifrån den välsignelsen sitter vi här idag. Utifrån detta hjärta som vacklade ibland och hade brister i sig. Men det hade också en förmåga att ta emot Herrens tilltal. Och utifrån det så blev det ett mäktigt Guds folk. Hela Israel och allt det som har med trons fader att göra. Och utifrån den välsignelsen så sitter vi här idag. Men när Herren talade eller kallade Mose ut ur tältet så sa han, se från platsen där du står. Kom ihåg att det alltid är från platsen där du står. Och den platsen kanske inte är speciellt häftig. Den platsen kan vara en plats av förtvivlan. Den platsen kan vara en plats av någonting som är förkrympt kanske. En plats där du har svårt att se, där du har svårt att höra. Det kan vara en plats av svåra omständigheter. Det kan vara en plats av otro kanske. Det kan vara en plats av fruktan. Det kan vara en plats av ångest. Det kan vara en plats av sjukdom. Men från platsen där du står kallar Herren dig att lyfta blicken. Du är tyst, men det här är bra. Därför att vi önskar alltid att det vore en annan plats. Tänk om jag stod på den platsen, eller tänk om det vore så, eller tänk om det vore si. Men du är där du är. Men från den platsen, från den begynnelsen, från den början kan Gud plantera ett senapskorn i dig. Låt honom plantera det där senapskornet. Nej, men det är så litet. Låt honom plantera det. Hör
Herrens ord. Låt oss vara en församling, ett folk, ett Guds folk som hör Herrens ord. Och inte sortera bort det utifrån det som vi tycker om eller tilltalar oss. Utan låt ha våra hjärtan, låt oss vara andliga människor så att vi har öppna hjärtan. Och att vi tar emot de här senapskornen som tilltal ifrån Herren. Annars så blir det ingen början. Det börjar med tilltalet. Det börjar med löftet. Och det börjar utifrån platsen där vi står. Och där kan vi lyfta blicken och se stjärnorna. Därför att det var precis det som Herren ville med Abraham. Han sa, det finns något mer än det här tältet. Det finns något mer än de här kamelerna. Det var ju ganska många kameler då kanske. Det finns något mer än de här fårjordarna. Det finns något mer än detta, Abraham. Lyft blicken. Och det börjar från platsen där du står. Se hela landet. Se allt det som Herren har i behåll för oss för det här året. Amen. Och det sista ordet som jag ska avsluta med. Lovsångarna kan komma fram. Vi ska alldeles strax fira Herrens nattvard här. Är fullborda. Herren är den som påbörjar. Herren är den som fullbordar. Han håller dig vid handen och han vandrar tillsammans med dig. Han är den som vill påbörja och han är den som vill fullborda. Låt honom finnas med under hela vandringen. Du vet, någonstans på vägen så är det så lätt att det mänskliga slår till. När vi börjar frukta, när vi börjar vackla, ska det verkligen bli som Gud har tänkt. Och vi frestas till att på ett mänskligt sätt konstruera och bygga Herrens väg framåt. Men han är den som vill fullborda. Och han är den som måste få fullborda verket. Med dig individuellt. Med dig som troende. Men också med oss som församling. Så låt oss i allt låta honom påbörja och fullborda sitt verk med oss. Och här, det är så lätt att frestas. Därför att vi har alla våra mänskliga utgångspunkter. Vi har alla våra mänskliga tankar. Vi vill alla försöka få till det på det sätt som vi tror är bäst på. Och där är det så viktigt att vi har en gemensam attityd. En gemensam inställning som församling. Att det måste få bli på det sätt som Herren har tänkt. Och där får vi förtrösta på honom. Att han leder oss på rätta vägar så att han får fullborda det verk som han har tänkt med oss som församling. Jag ska bara ge dig ett ord på det också från Saltaren innan vi står upp och bekänner vår kristna tro och firar Herrens nattvard som bara får besegla den här söndagen. Psalm 138, vers 6-8. Herren är upphöjd. Han ser till den ringe. Han känner den högmodige fjärran ifrån. Om än min väg går genom nöd, håller du mig vid liv. Mot mina fienders vrede räcker du ut din hand. Din högra hand frälser mig. Herren ska fullborda sitt verk för mig. Herre, din nåd varar i evighet. Överge inte dina händers verk. Vi lägger våra liv i hans händer. Vi lägger det här året i hans händer. Vi lägger allt det som han har tänkt, allt det som vi har tänkt, allt det som vi vill och allt det som han vill. Vi lägger det i hans händer. Han ska få göra det. Han ska få börja och han ska få fullborda sitt verk. Det här året och framgent genom oss som församling. Låt oss stå upp tillsammans. Tack Herre, tack Herre, tack Herre. Herre, vi tackar dig för det
verk som du har begynt i oss och med oss som församling, Herre. Nu tackar vi dig för det som ligger framför. Vi prisar dig, Herre, för att du ska få vara vår jag är under det här året som ligger framför. Jag tackar dig för att du ska få fullborda, att du ska få fullborda det du har påbörjat under det här året. Vi tackar dig, Herre, för det som är senapskorn runt omkring oss. Vi vill inte förakta det, vi vill inte se ner på det, Herre, utan vi vill att vi ska kunna se det med dina ögon, Herre. Så vi ber att du ska smörja våra ögon så att vi ser dina vägar, Herre. Att vi ser de här senapskornen, inte som små och ringa, utan någonting som innehåller ditt rikes hemligheter, ditt rikes styrka, ditt rikes nåd, Herre. Det himmelska perspektiven, Herre. Och vi tackar dig för att precis som du kallade Abraham ut ur tältet och du sa, från platsen där du står, lyft din blick och se till öster och väster, norr och söder. Allt detta som du ser, som vill jag ge till dig. Och vi tackar dig för förmågan att se, Herre. Förmågan att höra och förmågan att se det som är ditt rikes verk i oss och genom vår församling. Vi tackar dig för det i Jesu namn.